Välkomna! Dagens Industry Talk handlar om platsavdelningen. Och platsavdelningen, här har vi tjejerna och killarna som hittar de där platserna där berättelsen ska utspela sig. Här har vi folket som åker runt, knackar på dörren och är ansiktet utåt och representerar filmbranschen. Kanske är den som en fastighetsägare möter för första gången. Vi har också folket här som ringer upp myndigheterna och fixar tillstånd så att vi får vara och spela in överallt. Och sen så har vi också folket som gör till och med skogshåla till en riktig arbetsplats enligt svensk lag med toaletter, värme, tält, vilorum. Allt det här görs av platsavdelningen. Så man kan säga så här: utan inspelningsplatser, ingen film. Utan platsavdelningen, inga inspelningsplatser. Nu välkomnar vi den kanske viktigaste avdelningen att ta plats i studion. Med mig i studion idag så har jag Sally. Du är både location manager och platschef. Och sen så har jag ju Jim. Du jobbar som samordnare för filmlocations för Göteborgs stad. Stämmer. Vad innebär det? Du är alltså anställd av kommunen. Jag är anställd av Göteborgs stad. Vi har en väldigt stor och snabbt växande filmbransch, och för att den ska kunna fortsätta få växa så måste den också växa hållbart. Så att jag hjälper dels våra 13 kommuner i Göteborgsregionen att kunna välkomna filmbranschen, och jag hjälper alla produktioner att kunna få göra de önskade scenerna och filmerna. Det handlar om logistik. Det handlar om mycket logistik. Och att bygga infrastruktur. Och det är ju någonting som man tror när vi pratar om allt det här med toaletter och tält och allting. Att det är en avdelning som jobbar väldigt mycket med logistik och organisation. Men det är också en plats, alltså ett yrke, platsavdelningen, som är väldigt kreativt. Och där det finns utrymme för både konstnärlig vision och att jobba nära regissören. Och nu ska vi faktiskt inleda det här avsnittet lite annorlunda. Vi ska få direkt förflytta oss och lyssna på regissörens point of view. Hur hon, Annika Appelin, ser på platsavdelningen. Vi är tillbaka strax. Alltså platsavdelningen är ju nästan den första avdelningen, eller en avdelning som jag möter väldigt, väldigt tidigt. Därför att göra film, då gör ju att det kommer en idé och det är manus och det är möten och man ska finansiera. Och sen så kommer man närmare så att säga, inspelningsstart när man väl har kommit så långt. Och då är ju platsavdelningen den avdelning som man möter väldigt, väldigt tidigt. Med att vara med att hitta platser, att vara med på tidiga möten där man pratar om det visuella konceptet, hur viktigt det är med vad vill man berätta. De är med, platsavdelningen är med ju både när man pratar med scenografi, production designer, mask, kostym, för att hitta om det är ett speciellt visuellt begrepp som man är ute efter. Och då är ju platsavdelningen superviktig. Och därför så träffar jag dem väldigt, väldigt tidigt. Och de läser manuset och kommer med idéer och är väldigt, väldigt engagerade. Bra platschefer och platsavdelningsmänniskor som är engagerade i filmen och vet vad det är för historia man ska berätta. Superviktigt. En bra platsavdelning kan presentera platser för mig som regissör och till hela scenografiavdelningen som gör att man jublar. De hittar någonting, de tolkar en scen som kanske inte jag har tolkat den som, men de kanske lyfter en scen därför att det är någon som tänker och som har liksom ännu en liten twist och som vågar. De kanske hittar en miljö och så säger de: kolla här Annika, den här miljön,
Det står att det är ett rött radhus och en liten små... Men vad om det här? Den här miljön, det här huset står här och där kan man filma det. Sen kan man filma det här och så kan man filma det här. Man bara, wow, det är fantastiskt med en sådana platsavdelningar vill jag jobba med. Som vågar ta egna initiativ, som vågar tolka beskrivningen, men som självklart letar efter det jag och scenografiavdelningen önskar. Yes! Wow! Ja, men ni är ju med i det där kreativa från början. När man bestämmer var ska en film utspela sig. Har du något exempel på när du har tänkt så här, när du har sett en plats och tänkt så här, men den här har de nog inte tänkt på. Men den kan nog funka. Ja, jag vill ändå lite så här, när jag läser manuset så skapas det ju bilder hos mig som platsletare och även som platschef, men i synnerhet som platsletare, där jag blir en del av skapandet och har en idé och en känsla av att bara wow, this is the, som jag brukar kalla det, the location som kommer lyfta hela filmen. Och då brukar jag alltid ha min dialog med production designer, scenograf och lyfta fram att här kommer vi kunna filma det, här kommer vi kunna filma det. Om vi bara tittar bak, vad har vi där? Det som är viktigt som platsletare, det är att även, man får inte glömma platschefsglasögonen. För att hitta en inspelningsplats, det går absolut att hitta precis var som helst. En liten härlig kobbe i någon sjö som bara är värsta tvättmedelsreklamen. Men hur tar vi oss dit? Så det är absolut kreativt att hitta the location. Men också måste du vara så kreativ att du hittar verkligen the location. Du ska kunna komma dit med lastbilar, det är kamera, det är you name. Fikasen ska kunna brygga sitt kaffe utan att vi bränner varenda kontakt. Nej, men mask ska kunna vara där, det ska kunna vara uppehållsrum. Kan vi på något sätt lösa uppvärmd lunchlokal? Hur transporterar vi toaletter dit? Alltså ni jobbar ju verkligen mot och med alla avdelningar. Så att egentligen platsavdelningen är ju liksom som ett hubb. Och är det liksom... Är det som är det mest underbara att jobba med platsavdelning? Att man liksom får kontakt med alla avdelningar? Eller är det där att man får komma ut, hitta plats, träffa människor, vara först? Det är ju, alltså vilken spännvidd. Vad tänker du kring det? Jag brukar förklara när folk frågar men det här med platschef och lite sånt. Vad är det som gör att du vill jobba som platschef och hållit på så länge? För jag har ändå hållit på en hel del år. Ja, det är väl så här 3-4 år. Nej, jag skojar. Hur många år har du jobbat? Jag tror... Just platschef som titel var nog 2008 första gången. Dessförinnan har jag gjort andra saker inom filmbranschen sedan 98. Ja, det är över 20 år. Det är ju det. Men att jag vill vara platschef, det är för att jag får lite grann vara med från ax till limpa. Jag får vara med i hela den kreativa processen. Många gånger är jag till och med inne i processen innan regi. Ja, jag skulle säga det. När man börjar leta platser då, om vi liksom kopplar det till en viss region, finns det ett manusplats? För att ofta behövs ju platsen också för att pitcha idén till finansiärer. Det finns ett grundmanus. Oftast är det ju producenterna, linjeproducenterna som kontaktar mig och skickar manuset hur det ser ut just då och vill att jag presenterar miljöer där filmen skulle kunna tänkas utspela sig eller huvudmiljöer för att kunna få in pengar så att man sen kan slutföra projektet. Så jag är oftast med ett väldigt tidigt skede. Många gånger det är jag linjeproducent och producent. Och så är det oftast i en dialog med vem är artdesigner, vem är scenograf. Det är inte riktigt helt klart och då brukar jag bara okej, ni vill ha den här känslan men jag kan inte börja jobba på riktigt förrän jag har den här artdesignen eller att jag har en scenograf. För det är scenografen som jag
samtalar mest med gällande skapandet. Men om jag bara kastar mig tillbaka till varför jag vill vara platschef, det är ju för att det är så magiskt. Det är absolut den bästa positionen inom hela filmbranschen, tycker jag. Jag är arbetsledare åt en avdelning. Jag har hand om budgeten. Jag får vara ute på set. Jag får vara ute på de här små kobbarna. Jag får träffa de där baronerna. Jag får samtala med de där uteliggarna eller ge dem en kanelbulle. De kanske till och med vill vara med i bild och får en liten extra filt eller... det är så roligt. Det låter ju som att det är socialt och stort, men samtidigt som att det är väldigt mycket saker som man kan göra för att påverka så att filminspelningen faktiskt drivs och funkar. Och det är ju därför vi bygger fram platsavdelningen och utökar den, för att produktionerna tenderar också att bli mer komplexa. Det är ett stort maskineri som kommer till en kanske en mindre stad. Vi brukar säga när filminspelningen kommer, liksom, då måste man vara beredd. Utifrån ett regionalt platsperspektiv för ett visst område, har ni kontakt och liksom marknadsför för att det är klart att ni vill visa er? Visa upp Göteborg och liksom göra det enkelt här? Det är ju en del för mig och mitt uppdrag. Det är ju naturligtvis att marknadsföra regionen. Att här kan vi spela in de önskade filmerna eller produktionerna. Men sen skulle jag vilja inflika där på Sally också, för att en annan sak som vilar väldigt tungt men som också kan vara roligt om man får med sig hela teamet, det är ju att se till att branschen faktiskt kan växa. I vårat fall i Göteborg eller i Göteborgsregionen eller i Västra Götaland. Och det är ju just ansvaret att se till att alla människor som blir involverade i en inspelning, det kan vara allt ifrån polis, tillståndsmyndigheter, fastighetsägare, rektor på skola, alltså överallt där vi faktiskt filmar, där måste vi få dem att få en positiv erfarenhet av att vi var där. Det var spännande, det var roligt, de var trevliga, vi skötte oss. En professionell bransch. En väldigt professionell bransch. Som man gärna välkomnar tillbaka. Ser vi bara till vår egna produktion hela tiden, det är väldigt stressigt, då är det lätt att glömma den biten och då kan man lämna människor med en ganska bitter erfarenhet. Nu gör vi sällan det för att vi är så duktiga i Göteborg att faktiskt ta hand om alla de här människorna och tänka framåt. Vi ska ju göra filmer i 100 år till. Vi får inte skapa några negativa erfarenheter. Men det är ett jobb man hela tiden måste tänka på. Och det är följa upp hela tiden. Det är inför inspelningen, svara på telefon, svara på sms, svara på mail, fråga, stämma av inför att man kommer ifall de har glömt av det. Stämma av under inspelningens gång, känns allting bra, känns det bra att vi gör det här. Nu kände vi kanske för att flytta skådespelarna kanske lite åt höger eller åt vänster. Hoppas ni känner er okej med det. Tack så hemskt mycket. Får vi stå på eran gräsmatta? Ja. Är det okej? Ja. Så att man är hela tiden om man hela tiden har det som ett mantra att vi ska, när vi är klara, så vill vi att den här villaägaren i det här snofsiga området ska säga välkomna tillbaka och berätta för sina grannar hur himla trevligt det var att ha ett filmteam här. Och då gäller det ju som sagt att vara den här tryggheten. Och jag tänker mig att du är väl med, eller någon i ditt team, vi ska gå igenom teamfunktionen alldeles strax. Men jag tänker att utifrån husägaren då, eller om jag har en butik som ni ska in i, en servicebutik och spela, alltså att det måste ju också tömmas på mina ägodelar. Och så ska ju ni in med scenografi. Och då är ni väl också de som fotograferar, så ungefär som när man hyr en bil. Så fotograferar jag ju den innan, om det är några bucklor, va? Så att när jag ska lämna tillbaka den. Så tänker jag att det är väl också det att ni, när ni väl har skrivit det där kontraktet och förhandlat och sett till att den är tillgänglig, så skapar ni också trygghet genom att visa att vi kommer återställa det här. Man dokumenterar. Jag brukar säga klaffbilder för att det är lättare språk inom film. Men även till de assistenterna som jag har, som brukar vara de som jag lämnar över mitt ansvar till. För jag kan, även om jag hade velat och i många tider och många år kanske varit den som jobbar
dygnet runt så är det inte så det fungerar längre. För det är så pass stort ansvar att vara platschef. Det är ju att vara arbetsledare och du ska styra skeppet. Då behöver du ha förlängda armar som jag ser det. Och då tar jag alltid klaffbilder och det spelar ingen roll om det är inspelningsplatsen. Jag tar även foton om det är toaletter, lunchlokalen, hur stod stolarna, hur stod mikron, är det vårat kaffe, är det inspelningsassens kaffe, är det våra handdukar, vad behöver jag plocka undan, hur ska det se ut när vi ska återlämna det. Så i min värld så tar jag så kallade klaffbilder och skickar det till mina assistenter så att de har möjlighet att återskapa. Ja, för det gör de ju sen. När all dekor när vi är klara med inspelningsplatsen, då töms det tillbaka och då är det platsavdelningen som då tittar på det här och så ställer man tillbaka allting så att det ska kännas fint. Och gärna lämnar en liten tack så mycket chokladask eller någonting så att man känner att vi är välkomna tillbaka. Och om det är någonting som har skett, om det är något stativ som har repat någon vägg eller någonting, då tar man kort. Alltså så här, om man just lyfter villor eller känsliga miljöer, då har vi alltid någonting som heter briefing innan inspelningsstart. Där regissören går igenom vad vi ska göra under dagen, inspelningsledaren går igenom vad vi ska göra under dagen och så brukar jag även få ordet och berätta om säkerheten, vart är våra toaletter placerade, var är vår lunchlokal samt även skador om man mot förmodan trots hela den här riskanalysen som platschefen gör om man råkar göra reper, om man mot förmodan har sönder någonting omedelbart informera platsavdelningen så vi kan ta kort och sen tar jag skyndsamt kontakt med ägarna. och försäkringsbolag och hela det där, det blir ju... Ja. Men alltså för att återställa. Så att det... Bra. Nu så ska nu har du ritat har jag sett här när vi har förberett. Det här är liksom organisation. Sally, du har ritat upp hur er avdelning är organiserad. Och jag skulle vilja, du kan positionera dig lite så ska jag bara göra en liten introduktion. Jag ser det lite grann som att platsavdelningen är egentligen 4 enheter. Och om man tänker sig, så jag brukar tänka som ett tåg. Det är liksom loket då som är de platserna som vi ska komma till. De är där behövs det folk som är med och förriggar och som du säger då dokumenterar. Sen har vi ju mellansektionen, det är de platserna där vi är just nu. Där behövs platsavdelningen för att liksom, se till att få tyst och se till att det blir bra och visa till parkering och allting. Och sen så har vi de här platserna där vi redan har varit, där vi behöver återställa. Så att vi har 3 units som har att göra med före, under och efter inspelning. Och sen så har vi också den där koordinerande enheten som ska sköta all dokumentation, all logistik och som också behöver personal som springer mellan de här 3 och får det att funka. Så man kan se det som 4 enheter i platsavdelningen egentligen. Med folk då på beroende på antal och komplexitet. Oj, nu har du fått träningsverk att hålla upp den. Ja. Nu får vi se här. Jag får skaka av mig här lite. Ja. Ska vi se. Ser man bra där? Någonting? Jag kan hålla och du ska peka. Ja. Jag skulle vilja börja med, jag har skrivit platschef lika med arbetsledare här. Det innebär att i egenskap av platschef så är man ju arbetsledare för hela det här gänget. Så jobbar jag i alla fall. Och jag är ansvarig för att de inte bryter sina lunchraster. Det finns ju någonting som heter 5-timmarsregeln som gör att man behöver få en paus efter 5 timmar. Ha möjlighet att stoppa i sig någonting, gå på toaletten. Vi har även någonting som heter 11-timmarsregeln. Det är jag också ansvarig för att samtliga de här. 11-timmarsregeln ska vi säga, det har att göra med dygnsvila och det står ju i arbetslagstiftningen. Ja. Du ska från att du slutar jobba till att du börjar jobba så ska du ha 11 timmars vila. Ja. Och det hjälper du till att hålla koll på. Precis, det är mitt ansvar att lägga ett schema så att det är ingen som bryter mot det här. Och till min hjälp, jag brukar oftast vara platsletaren också.
Så platsletaren är jag innan jag typ går över som platschef. Det är kombinerat. Jag har ju båda glasögonen på mig hela tiden. Men egentligen är den en separat beroende på att den har egentligen ett annat kreativt seende. Den som hittar inspelningsplatserna i förhållande till manuset. Precis som du sa. Den ser potentialen, den kan dokumentera dem. Men den tänker också på avstånd, tillgänglighet, logistik. Kommer det funka? Flygplan, dagis, motorväg, Ja, you name it. byggen. Ja, så det måste du ha med. Så det Det är måste... ju ingen idé. Det är ju ingen idé att presentera. Jag tänker på filmen Mamma Mia. Det här himla, du vet där hon bor. Meryl Streep bor högt uppe. Hur fasen kommer man upp där? Det måste ju vara världens svåraste inspelningsplats. Ja, det är en lång onödig tid innan man kan börja filma, bara för att hela teamet måste upp dit, etablera sig med all utrustning. Exakt. Och den tiden och pengar har vi inte i Sverige. Nej. För vi vill lägga tiden på Och storyn. Exakt. Vi gör ju en film för att vi vill göra filmen. Inte för att vi vill hålla på med förflyttningar. För då förlorar vi ju skapandet av filmen. Precis. Då går all tid åt till det. Så om man tittar här nu på nu ska jag bara kolla här. Nu sammanfattar jag lite. Platschefen, det är du arbetsleder. Den här personen har varit inne tidigare, platsletare, och hittat platsen. Det är inte säkert att den är kvar när inspelningen väl sker. Nej, då har den gått vidare. Eller om det är samma person, då blir det en platschef. Eller något annat. Cool. Och det är jag måste säga att det många gånger är till fördel. För platsletaren har blivit vän med grannarna, vägföreningen. Platsletaren har pratat med mostrar, barnbarn, kusiner, starke mannen eller starke kvinnan i bygden och skapat relationer. Så den här platsletaren är jätteviktigt för relationsskapandet och är representant ifrån produktionsbolaget. Så egentligen är det, jag kan personligen tycka att det är waste off att göra sig av med platsletaren för att sen ta in en platschef som ska få en liten väska med. Jag personligen kan tycka det, men sen finns ju inte alltid den möjligheten. I och med att det idag är lite begränsat med platschefer och vi hoppas att det kommer in fler, så hinner man inte alltid vara platsletare, utan då tas det in externa som jobbar. Då är det lite grann så här dubbelkompetens. Kan man tänka sig, om man vill jobba inom film och tv och i platschef, så kan man tänka sig att det är bra att kunna växla och vara platsletare och platschef, för att det just blir ett värde av att när man väl kommer tillbaka, låt oss säga att jag har rekat, jag har varit på orten då, så har jag rekat och lärt känna starke man och moster och allting, så kommer vi ett år sen, då är det tjena igen och kommer du ihåg och det är bra. Hörrni, nu viftar min studioman till mig och säger så här att vi har 2 kollegor på linjen. Så vi tänker så här, vi ska se hur de gör med letning och plastning, och så kommer vi tillbaka till det här senare. För att nu har vi nämligen så här att vi vill prata med platschefer från hela landet. Så nu har vi med oss Sodad Iskander från Stockholm, som ju är platsletare och platschef i storstadsmiljö. Och så har vi med oss Jens Lundman uppe i norr, som ju är platsletare och platschef vid de snötäckta vidderna. Nu ska vi se om vi har med oss dem på länkar. Jag vänder mig om och kikar. Jajamän! Tjenare! Nu får ni presentera er. Ni sitter ju några mil ifrån varandra. Ja, vem ska börja? Vill du börja, Jens? Absolut, det går jättebra. Jens Lundman heter jag. Arbetar väl främst i de norra delarna av Sverige. Om vi får kalla det för Norrland helt enkelt. Men framförallt Norrbottens län. Har jobbat med i film i sin helhet i lite dryga 12 år. Och i princip på platsavdelningen sedan start. Men jag har gjort lite annat också. Men där kring är väl platschefserfarenheten cirka 11 år. Så att, det pysslar jag med. Jag vet att vi har ditt CV på en plate. Kan inte vi bara få kolla in det? Exakt. Midnattssol, den har väl alla sett. Det är ju typiskt Norrland, va? Tjockare än vatten, jaha. Så upp på jorden och sen så fortsätter det ända ner till isdraken.
Du, det var ju länge sedan. Och där har vi fram tills nu. Ja. Nu kommer de där sista, Ur spår. Ja, just det. Det var ju Netflix, va? Och Jägarna såklart där uppe. Och Björnstad har vi ju sett. Alltså jag ville visa ditt CV, Jens, därför att man tänker ju, fastän kan man bo så där och jobba så där mycket uppe i, alltså och inte bo i storstad. Och jag tycker att det är otroligt imponerande och föredömligt att visa att det finns en hel potential filmindustri uppe i Norrland. Och att man kan redan nu jobbar du heltid som platsansvarig? Jag jobbar heltid och för 3 år sedan så startade vi ett företag egentligen som uteslutande har som fokus att hjälpa produktionen med just miljöerna. Och lite grann det ni har pratat om här innan, att vara med från första start. Från dess att vi har en idé då det knappt finns ett manus, man kanske ska basera någonting på en bok eller en verklig händelse. Till dess att det växer fram allting, vi letar miljöerna och vi filmar och vi avslutar, så försöker vi finnas på plats hela gänget. Men man kan väl säga rent årsmässigt så ungefär 5 år tillbaka har ju det varit väldigt mycket projekt tycker jag. Backar man dessförinnan så var det väl, då hade jag ena foten i byggbranschen och andra foten i filmbranschen så att säga, för att kunna hålla mig sysselsatt året runt. Men alltså att du lyfte byggfoten till filmfoten, för det var trevligare. Ja, men absolut, visst är det så. Men sen, jag går fortfarande tillbaka till byggbranschen ibland, för det är väldigt skönt att kunna jobba sina timmar och sen lägger man undan verktygen och sen går man hem och sen är det inte så mycket som man planerar på kvällen och så mycket administrativt arbete utan jobbet är klart. Så att det finns en charm med det också kan jag tycka, verkligen. Fantastiskt. Nu ska vi byta perspektiv och prata storstad och presentera Sudden. Sådär. Får jag säga Sudden? Ja, absolut. Så som du är känd i branschen. Ja, just det. Ja, alltså jag heter Sudad Iskander och kallas Sudden och jobbar som platsletare eller location scout och location manager här i Stockholmsområdet. Jag har gjort det ungefär cirka 7 år tror jag, men jag kommer också från jag har ju hållit på med media ett tag. Sen 92, alltså då gjorde jag min första en grej framför kameran. Det var statist i Rederiet och det rullade på med olika saker. Folk började känna igen mig på sätt och började fråga, kan du hjälpa oss med det här någon gång? Och sen rullade det på fram till så att jag började jobba som trafikledare också med utbildning inom kollektivtrafiken. Och det här logistiska som jag lärde mig där och kanske har det, alltså jag tror att många som är platschefer har något medfött så här logistiskt tänkande. Det gick jättebra att anpassa till när jag började få förfrågningar om att bli platschef på reklam och vissa musikvideor innan det blev mer och mer drama. Så jag fick väldigt mycket från det här logistiska tänkandet från trafikplaneringen. Man liksom kan sätta in alla olika avdelningar, de här olika platserna i huvudet och sen börja lägga ut det på kartorna och sen börja lägga ut det i verkligheten så att säga på plats. På sätt. Alltså då måste jag skryta lite om dig också. För att jag menar att vara platschef i Stockholms storstad. Nu vet ju jag att på den här produktionen Den osannolika mördaren var det inte så att ni spärrade av hela Sveavägen, alltså Sveriges mest trafikerade gata. Hur lång tid var det? Var det en timme eller var det Nej. Vi stängde mellan 22 och 05 varje morgon. Och det var alltså på grund av planeringen, och jag hade väldigt bra medarbetare, bland annat legenden i den här branschen, Rickard Molin, om jag får nämna honom. Han är typ som en mentor för mig och lärt mig väldigt mycket. Han, alltså tillsammans med teamet, det funkade jättebra. Alltså allt liksom, vi hade ju förutsett olika scenarier som kunde hända, så vi hade lösningar på dem. Så att vi hade hela tiden någonting som kunde lösa ett problem. Och så hade vi ett väldigt bra team på plats. Så att jag kan inte ta åt mig äran. Men
Men det hände ju en grej som var väldigt rolig, om man säger så. Men vi löste det också. Det var att vid en av scenerna där vi skulle filma vid biografen, när han kommer ut och han, Robert Gustafsson, ser Palme då, eller Peter Viitanen som spelar honom. Där började det snöa, alltså det blev snöstorm. Och då från ingenstans kom det 8 stycken plogbilar från Peab och ställde sig över hela Sveavägen och sa att nu får ni avbryta och vi ska igenom här. Och det var ju bara, jag hade ju typ 100 statister, filmteam på 50 pers, producenterna. Så att jag pratade med dem och vi löste det på vårt eget sätt. Så jag och 10 stycken från mitt team, vi tog varsin spade. Vi åkte och hämtade sand med hinkar i bilarna från de här lådorna som finns utsatta. Alltså det var efter att jag övertalade om att vi kunde göra det området. Och han bara, det finns inte på kartan, utan jag måste få det godkänt. Jag bara, jo men om jag tar kort och filmar och visar dig vad vi gör när vi gör det, så får du godkänna det. Om det inte är godkänt så får du bötfälla oss. Hur som helst, för att göra en lång historia kort, vi stod och skottade cykelbanor, fixade hela området från Tegnérgatan bort mot, jag kommer inte ihåg vad nästa gata heter nu. Det var en yta på ungefär 100 Rådmansgatan heter det väl? Ja, Rådmansgatan, precis. Ja. Så hela den biten fixade vi åt dem och tog kort, skickade till honom, och jag fick bara en så här glad gubbe godkänt. Så att vi räddade inspelningen där, och det kan hända sådana grejer. För annars hade de bara sagt åt oss att avbryta och sticka, och det hade varit katastrof ekonomiskt alltså, för inspelningen. Så då får jag fråga dig, hur många extra var ni inför de dagarna på platsavdelningen? Det var lite olika varje dag, i och med att vissa scener var inte lika stora som andra. Men när vi hade vi hade ju liksom vad heter de? Alltså, först och främst, våra team, vi var cirka 10 stycken. För vi behövde ju stå vid varje tvärgata och sådär. Men vi hade även Rolf och Pia, som är från TMA-bilarna där. Så, ja, precis. Så vi kunde stänga av på varsin sida. Och de var ungefär... För att kontrollera platsen när den var som störst, så var ni kanske 20 närmare då, eller? Ja, och det behövdes. Det behövdes verkligen. Det var ju mycket tvärgator och sådär. Jag har faktiskt en gemensam fråga vi ska testa här nu, om det går att diskutera den här från olika regionala perspektiv. Jag tänkte att vi ska prata om just den här kontakten med myndigheter, för det är så, vi bor i Sverige, det är ett land, det är samma myndighet, det är polisen, det är Trafikverket och sådär. Men låt oss prata om tillståndsprocessen och förklara den lite grann utifrån olika perspektiv. För jag kan ju bara gissa, Sudden, att tillstånden i Stockholm kanske tar lite längre tid än tillstånden i norr. Eller jag vet inte. Prove me wrong. Jag vet faktiskt inte vem jag ska jämföra med att jag inte vet det. Men jag kan säga så, om vi lämnar ett tillstånd i god tid med en inspelning, det brukar ju ta max 3 veckor, 2 veckor. Även under liksom de värsta perioderna kan det ta 3-4 veckor. Men jag tror att de har ju ökat sin kapacitet här också på den avdelningen. Så att jag tror, det är inte, jag vet inte, det kanske går, för mig är 3-4 veckor inte så lång tid, men jag är inte så bortskämd kanske, jag vet inte. Vad säger du, Jens? Skickar ni era tillstånd ner till samma kontor, eller? Nej, vi har ju, sett ett polistillstånd, så har vi Polismyndigheten Norrbotten i fallet om jag gör ett projekt här uppe. Och rent på tiden, det är ju beroende på tillstånd, absolut. Men jag skulle väl kapa åtminstone en vecka från Sudden när jag säger. Om jag är stressad, snäll och kommer med lite bakelse, då har jag ett tillstånd på en vecka. Men jag har ju jag känner ju de som gör tillståndet till exempel här uppe på Polismyndigheten. Det är ju, jag ringer ju till dem liksom sådär. Så att det är en smidig hantering där. Sen har vi ju stått inför ett faktum bara nu här i somras som var oerhört problematiskt. Där vi egentligen jobbade med en racefilm här uppe.
Och det som hände där, det var att tillstånden vi sökte visste inte liksom vart det tillståndet skulle landa, utan det studsade mellan Polismyndigheten, Länsstyrelsen, Trafikverket. Det var även in och bolla mot Naturvårdsverket som bara gjorde så här, nej. Och sen får det fram och tillbaka, och där var det på håret att vi fick igenom tillståndet och fick göra det vi ville göra. Det var väldigt tajt in på inspelning att vi fick liksom spärra av de vägar vi ville spärra av och hantera trafik och människor runt omkring oss på det sätt som vi behövde för säkerhetens skull. Helt enkelt. Då låter det på mig som att vi har nämnt tidigare att platsavdelningen har ju också i den här kontakten med myndigheter som du nämnde nu, Jens, att det bollades runt. Vi har ju också ett jobb i att bygga ut den här infrastrukturen så att en region förstår vad det innebär att ta emot en filminspelning och känna sig trygga med det, och att de internt i sina myndigheter att de utvecklar rutiner för att kunna hantera sin dokumentation. Får jag fråga dig, Sally? Okej, nu har vi 2 veckor, nu har vi 1 vecka. Vilket bud, hur ligger Göteborg till? Och andra regioner där du har jobbat? Nej, men det är 2 veckor, det är frågan om. Har man tur, alltså allting handlar ju om handläggningstid och om trafikkontoret behöver lägga sig i, om de måste skicka det till remiss till trafikkontoret. Så jag kan säga att polisen är oftast jättesnabba här. Det som låser sig är trafikkontoret. Att deras handläggningstid har ibland tagit fruktansvärt lång tid. Okej. Nu ska vi prata för de som inte vet. Man tror ju liksom att man ansöker om att få filma, precis som man ansöker om att få ha en marknad eller man ska ha en demonstration, eller så ansöker man ju om att få ha en plats. Men vad är det mer som vi måste berätta om när vi gör tillstånd? Vi behöver, alltså så här, jag måste säga att det är helt magiskt, Polismyndighetens nya tillståndsmallar. Det måste ni också tycka, Sudden och Jens. Är de med? Ja, jag tycker det fungerar bra. Absolut. Ja. Nej, men just det här, det som man tidigare själv som platschef var ansvarig för att komma ihåg, allt från rök, polisbil, uniform, vapen. De har ju mallar för detta nu. Ja, för man måste ju informera såklart så att de vet att det inte är ett riktigt rån. Ja, precis. Ja. Och förutom det här med tillstånden då, så mallarna, så behöver du även skapa ett eget dokument där du anger vart du har placerat tält, alltså monitortält, vart du har ställt kameran, vart du kommer avspärrning. Kommer du avspärrning för fordon, gående, cyklister, ja, you name it. Ja, då ritar du en karta och här står det en vakt och här står det så. Här, så måste vi leda om trafiken och de kan inte gå här mellan det och det. Nej. Och många gånger behöver det också skapas en TA-plan. Och då behöver jag kontakta någon som... TA-plan? Det vet vi inte vad det är. Trafikanordning. Tack. Vad betyder trafikanordning? Ja, men det är helt enkelt vad krävs den här trafikanordningen? Vad krävs för platsen? Vilka skyltar måste ut för att informera allmänheten om att nu är det avspärrat här den här dagen mellan de här tiderna? Men då räcker det bara så här en trekantig filminspelning. Ja, det gör ju inte det. Utan vi måste få ett okej från polisen att vi får påverka det dagliga livet för allmänheten. Precis. Så fort vi ska ta en plats i vårt förfogande, vi ska ta en plats i besiktning, vilket gör att andra människor kan inte gå förbi på samma sätt. De kanske blir stoppade eller måste ta alternativa vägar. Då har vi gjort en påverkan i det offentliga rummet. Då måste vi få ett polistillstånd att det får vi göra. Vi får hindra dig. Ja, det är som att man får lov att stoppa någon. Det är ju bara, alltså det vet ju det här med väktare att de inte får lov. Men då får vi lov att göra det. Vi får ett mandat att få göra den här påverkan på det offentliga, på den offentliga platsen. Det är de kanske kollektivtrafik och ordinarie trafik. Och polisen i sin tur, ja de kan ge sitt okej. Ja, men vi tycker det här är okej. Du får lov att stoppa människor
en kort stund under tagning eller du får lov att förhindra människor från att parkera här. Men då ger de inte det okejet till mig som platschef eller till produktionen, utan de skickar det till trafikkontoret om det gäller här i Göteborg eller är motsvarande i Stockholm. Då skickar de sitt okej till dem och så får de själva också göra en bedömning. Så det är en tvåstegsraket. Ja, polisen tycker detta. Ja, vi ser att det är okej också, men då måste vi sätta ut de här skyltarna så att folk vet 2 veckor innan att om 2 veckor kommer du inte få parkera här. Just det. Eller om 2 veckor måste du ta en annan väg för att ta dig fram här. Ja, det är mycket samarbete med myndigheterna, Väldigt mycket helt samarbete. klart. Och sen vill jag bara lyfta innan i det här tillstånd så ringer du ju alltid 114 14 innan du börjar belamra en plats, eller i synnerhet om du har polisbil eller på något sätt att det kan skapa någon form av oro, att det är någon som kan uppfatta det som någonting känsligt. Det läser vi ju ibland i tidningarna att det har inte gått fram tillräckligt tydligt att nu kommer vi simulera, nu spelar vi in en jaktscen eller så. Det hjälper inte att vi har ett polistillstånd i handen som man måste ha utskrivet. Det är ju inte så miljövänligt kanske, men du måste ha det utskrivet i handen och kunna påvisa. Men att det hjälper till att ringa strax inpå och informera polisen att det är nu det händer. Ja. Nu ska vi återkoppla till våra kära vänner, för jag vet att ni är på inspelning så vi kan ju inte hålla er här längre. Hur mycket platschefer behöver ni? Behövs det fler? Behöver vi liksom locka in folk till den här branschen? Och varför ska man lämna byggbranschen och jobba i film? Vill du svara om byggbranschen? Nej, på frågan om vi behöver fler så är mitt svar utan tvekan ja. Och jag letar med lykta och lite sådär lustigt så ringde jag ju faktiskt Sudden igår och pratade med honom, så jag försöker locka upp folk från södra Sverige också samtidigt som jag letar, vad ska man säga, lokal kompetens. Och på den frågan nummer 2 så att säga, så skulle jag väl säga att för någon egen del, det finns ju en anledning till att jag själv har jobbat så pass länge som jag har gjort i den här branschen. Och jag tror inte det finns ett yrke där jag så pass många dagar har kunnat liksom titta mig runt och på något sätt faktiskt tänka, jag får betalt för det här till och med. Alltså att jag har en så pass bra dag så det känns som att jag gör något roligt på fritiden. Så att ett fantastiskt varierande och roligt yrke är ju det man kastar sig in i. Och i nuvarande läge så är det ju en bransch som verkar bara klättra likt en bra aktie. Oh, wow! Klättra likt en bra aktie. Wow, det är fantastiskt. Du Sudden, vad skulle du säga? Vilken typ av människor ska då söka sig till Jens och till Sally och till dig? Och vilken typ av människor tänker du att vi behöver in på platsavdelningen? Ja, men jag tror att om man inte är rädd för utmaningar och man tycker om att ha en varierande dag, som Jens säger, varje dag. Att man kanske inte är den här personen som vill ha fasta rutiner och kan liksom ha egna initiativ, tycker det är roligt att åka omkring. Kanske, alltså man måste vara beredd på att man inte är hemma alltså så mycket. Alltså, vi jobbar väldigt mycket, det gör vi. Har man en människa som, eller har man den här styrkan att klara av och kunna ta emot kritik, lämna kritik, prata med människor, alltså ha den här sociala kompetensen så du kan komma in på olika platser. Den personen ska söka. Men om man drar sig för att prata med andra, till exempel om man ska in i en butik i en förort eller någonstans där man kanske inte känner att man, jag tror ni förstår vad jag menar, att man inte kan liksom våga prata för sig liksom, för produktionen, då kanske man ska tänka på annat. Men alltså det behövs verkligen en social kompetens i det här jobbet. Och inte vara rädd för utmaningar, alltså, för det kommer utmaningar varje dag. Men om man köper den här aktien nu då, om man går med och vill vara med på platsavdelningen i en växande svensk filmindustri som vi nu har nu, då är ju enligt Jens Lundman här, ekonomistrateg inom film och tv, så kommer aktien gå rakt upp.
Så tack så jättemycket ni två. Det var ju fantastiskt trevligt att vi kunde ha så många perspektiv med på platsavdelningen. Ja, det är ju fantastiskt att vi har platspersonal i hela landet. Vi har träffat både från norr och öst och söder och väst. Och ni pratar med varandra och ni har kontakt med samma myndighet. Men ni gör lite på olika sätt. Så överallt i landet så finns det ju möjlighet att jobba med att ta fram inspelningsplatser. Men när man väl kommer till inspelningsplatsen, nu så ska vi komma ihåg var vi var. Vi var och tittade på din whiteboard, Sally. Ja. Och när man väl är på inspelningsplatsen då, om man ska organisera upp det här arbetet, hur placerar du ut de här personerna? Ja, nu har det tillkommit, vad du sa, salamis. Lite små salamis där. Små salamis. Jag kommer återkomma till det. Vi gick igenom platschef som arbetsledare och har det övergripande ansvaret. Vi har platschefsassistenter. Det är verkligen platschefens förlängda arm. Dessa förväntas ju veta lika mycket som platschefen. Det är transparens direkt ut till platschefsassarna. För de kommer vara på plats. Där vi platsassistenter, minst 2 personer. Varav en öppnar och en stänger. Detta för att Öppnar och stänger vad då? öppnar inspelningsplats, förlåt. Du menar det där när man startar dagen och låser upp så att teamet kan komma in? Precis, för då behöver man vara där beroende på hur inspelningsplatsen ser ut. Allt mellan 1,5 till 2 timmar. Ibland är det pre-rig, alltså förrigg utav ljusavdelningen. Då behöver de kanske vara 3-4 timmar innan. Då behöver vi vara där ytterligare en halvtimme innan de anländer. För att se så att det inte har fällts något träd över vägen. Att allting funkar helt enkelt. Så att de kan anlända. Så att inte någon har ställt i container. Där de måste parkera eller där de har en lift. För att kunna ljussätta. Saxlift alltså? Eller? Ja. Lift? Vad är det? Saxlift är den som går rakt upp. Skylift? Skylift är den som har en arm. Sånt har ni också. Men framförallt, ja. Men jag tänker, det som du pratar om nu att öppna, det är ju de här 4, alltså om man kommer ihåg det här tåg, då är det ju en person där som är och öppnar på platser som komma skall. Såklart. Och sen blir ju den platsen dagens plats då, och då kanske ni saxar då om man byter ut. Det är bara flika in där snabbt också, för det gäller ju inte bara att låsa upp inspelningsplatsen så att man kan komma in, utan det gäller ju också att ett team på 14 bilar, 2 lastbilar, kanske 3 lastbilar, alla måste kunna parkera och alla måste parkera på den platsen som platschefen har utsatt. För att annars så skapar det problem i trafiken och framkomlighet och så vidare. Så att det är väldigt Räknar ni viktigt. också ut, alltså den avdelning som har mest att bära, får de parkera närmst? Inte alltid mest att bära, men kanske dyrast. Kamerautrustningen är ju ändå den vi jobbar med. Så kameran är ju den som måste prioriteras att kunna stå närmast. Men de här då? Förlåt, nu måste det här tycker jag, det här ordet har jag inte hört för. Jag har hört spärrvakter och flaggvakter, men informatörer, vad är det? Det är faktiskt någonting som jag har tagit med friheten att själv mynta. För att det är nämligen så, spärrvakter och flaggvakter, det är utbildad personal. Och det använder vi absolut i allra högsta grad. Det tar vi in via TMA och utbildade flaggvakter. För i trafik, alltså fordonstrafik, där kan du inte ställa en outbildad inom säkerhet på den Nej, platsen. det finns ju en utbildning, vad heter den? Vakt på väg. Arbete på väg. Arbete på väg. Och när man har gått den utbildningen, då är man ju certifierad flaggvakt. Ja. Men när man inte har gått den utbildningen, vad är man då? Då blir man informatör. Ja, alltså Ja. jag kan ta in någons kusin, någons bror, någon känner någon. Någon som är med på kanoten eller är med helt enkelt. Och då har jag informatörer
som informerar. De informerar gående, cyklister, Agda med hunden. Det är alla som kan komma att passera inspelningsplatsen och inte ska vara med i bild. För då vill vi gärna att de stannar kvar hela resten av inspelningstiden. För att annars blir det klafffel. Ja. Så om en person säger, nej men jag ska gå här. Jag måste gå här. Ja, det kan du få göra. Men då måste du gå här varenda tagning hela dagen. Ja, precis. Då får du stanna kvar med det helt enkelt. Ja. Och, då och lämna dina kläder i slutet på dagen, för vi ska filma det här imorgon också. Jajamensan, precis. Så att informatören, det finns ju också folk som inte vill synas i bild av olika anledningar. Skyddad identitet och så. Men jag tänker att då... Vad är det här nere då? Ja, jag tänkte vi kastar oss in här till salamibitarna här. Det jag ritat här, det är en resväg med bil. Lite förenklat måste jag säga, ifrån filminspelningen av Triangle of Sadness. Vi valde av någon märklig anledning att första dagen skulle bli en av de mest krävande med informatörer och TMA och flaggvakter. Stor logistik mitt ute i stan. Ja, och jag hade ungefär 30 stycken informatörer. Jag hade ungefär 5 från TMA och så några flaggvakter, 4 tror jag flaggvakter. Det är personer du har placerat ut längs den här bilen ska köra den här vägen i stan. I en tagning. Det var väldigt viktigt. Mitt i centrala Göteborg såklart. In där och så är det hus här. Jag har inte ritat ut dem för det skulle bli för kladdigt. Och här är ju trafikljus. Här går det spårvagnar. Här ligger Avenyn liksom. Och där är in och här är också trafikljus. Och våra informatörer och flaggvakter TMA får ju inte synas. Kan de inte klä sig som vanliga statister då? Jo, de fick göra detta. Så att de såg ut som random folk. Och de var drygt 30 personer. Jag tror att jag fick det till 32 eller 34 extra den här dagen. Smart! För de står i varenda hörne. De står på övergångsstället och pratar. Jag tror till och med de är med och trycker på knappen. Så att för det får inte bli rött här för våran bil. För då bryter man ju trafikreglerna. Och det får man ju inte göra. Nej, just det. Nej. Så de ser hela tiden till att det inte blir rött för våran hero car. Som vi kallar det. För den ska ju passera såklart. Våran rekvisitabil. Så att de är och de meddelar här när de bara ser spårvagnar. Liksom komma här. Så det jag vill visa här med de här ringarna. Det är inte bara det att jag har informatörer. Utan i varje sån här cirkel har jag en person som brukar jobba som platschefsassistent. Som styr över de här platserna med ett gäng med informatörer. Så det är inte det olika hubbar liksom. Ja, så det här salamisarna är hubbar. För det är nämligen så här att walkiesarna har problem ibland, walkie-talkiesarna som man kommunicerar med. Har lite problem, här är ett stort berg till exempel, här i Vasa. Och husen och sånt, det klipper ibland. Så då har man ändå kontakt med de här och att de hela tiden kan kommunicera mot varandra. Den ser det här, den ser det och då är det liksom... Alltså, det är ju inte för intet att människor ibland liknar filmarbete vid en militär organisation. Ja. För det här liksom in the trenches. Ja. Nu, men liksom, fantastiskt. Nu får det inte bli grönt, nu får det inte bli rött. Nu kommer det en spårvagn, nu kommer det en bil, stoppa den. Hej och hå. Action. Ja. Men det är också någonting som jag skulle vilja ta upp här lite grann mer. Innan vi slutar ska vi gå igenom de viktigaste, lite grann, vilka risker som finns. För visst är det så att det är ni på platsavdelningen. När ni rekar, när ni kommer till en plats och ni har visat den och regissören säger ja men den är bra och så vet ni att det går att ta er dit och allt sånt här. Då åker ni dit och så gör ni en riskanalys. Och så tittar ni ju på potentiella tillbud. Det är ju sånt som skulle kunna hända och om det händer då blir det en olycka. Oftast sker detta efter det tekniska reket. Och inte på reket. För under tekniska reket som vi ser eller får information om vad är det vi vill göra. Vad är det vi vill placera vad? Vill vi att skådespelarna ska röra sig här? Springa här? Slå näven genom fönstret här? Springa på blöta klippor? Vi vill att någon står framför ett stup och tittar ner. För det är först där som i det tekniska när ljud går in, regi går in och scenografi går in och ljus går in och det helt plötsligt
blir en verklighet för alla A-funktioner, alltså huvudfunktionerna inom eller varje Man kan ju avdelning. säga, om vi ska säga att ett tekniskt rek, om vi ska då förklara det, det är lite grann som ett mini-genrep. Man åker till platsen och så tittar man på, okej, vad ska vi göra här på den här platsen? Ja, alla Täck- förutsättningar gås igenom. Vi ska titta här, vi ska göra det, vad behöver vi komplettera med, hur ska vi göra det här, hur ska vi organisera? Och det är klart att du gör riskbedömning efter det, för du riskbedömer ju inte platsen som den är. Nej. Du riskbedömer ju en plats utifrån vad som ska göras där, såklart. Vad skriver du fram i den här riskbedömningen? Ta några kategorier som du tittar på. Det som jag brukar som sagt, jag måste bara säga att producenten är den som är ytterst ansvarig. Utan jag som skriver riskanalysen från ett platsperspektiv är en förlängd arm. Jag är assistent till producenten i det här fallet. Och det är producenten i slutändan som godkänner. Om ni ska arbeta på den platsen. Ja, och riskanalysen rent generellt. Och om det ska ske förändringar eller åtgärder som vi eller någon annan har lyft och vill komplettera med. Men jag utifrån min expertis skriver en riskanalys och då kan jag lyfta det som egentligen gemene man kan se. Det här är ett stup och åtgärder på det. Utan jag presenterar faror och i den andra kolumnen är det vilka åtgärder har vi gjort för att inte vi ska dö. Ja. Så att det är så en riskanalys ser ut. Så bland annat, det är ju de sakerna jag också nämnde. Det är halka. Det är om vi ska slå näven, oftast är det om man ska slå näven i ett fönster. Då är det ju stunt som är kanske panorama som är inne i... Då har vi specialbolag till det. Ja, specialbolag. Men just på platsen om det är halt, det är lerigt. Precis, det finns för nu kommer vi fara. in på det här. Jag skulle vilja nämna några av de här riskerna som man liksom ska ha i åtanke lite grann. Och då tänker jag att du tittar ju såklart överallt där det är trafik. Då gör ju du en riskanalys och kollar på liksom hur... höga höjder nämnde du, stup. Det är också en sån grej som du alltid tar upp. Om det är närhet till hav och sjö, då ska jag nämna, då har vi ju ett specialbolag här i Sverige. De finns på flera platser och vi ska träffa en som jobbar med dem här i ett annat Industry Talk. Men det är ju Oceanfilm är ju liksom verkligen inkopplade på att göra säkerhet. Ja, när du är på i vatten. vatten. Ja. Men runt omkring vatten, Där är det platsavdelningen. då är det ni. Och då tänker jag också is. Vatten blir ju till is. Där har vi ju risker. Och sen är det kyla för teamet. Alltså du blir blöt. Ja, nattinspelning. Jag har ju och så... varit med vid en inspelning. Gräns. Den fick väl lite priser, va? Visst. Ja. Där var vi ute i skogen. I en sluttande skog. Och vi hade våra skådespelare som skulle ner i sjön. Och det var höst. Och det var regnigt. Och det regnade. Och det var kallt. Då började vi bygga upp i den här sluttningen. Bygga upp ett golv. Med ett värmetält. Och ljusslingor och grejer så att de kunde torka. Så att det blev som en bastu mellan tagningarna. Som ett komplement till Oceanfilms uppvärmda vattenbassäng. Vi hade någon som satt där inne och höll i den här, för vi hade ingen ström heller. Så vi hade gasolvärmare. Så var någon som satt där inne och höll i gasolvärmaren samtidigt som den kvinnliga huvudskådespelaren bytte om och satt så här. Och då brände faktiskt min assistent upp sin jacka, att den började brinna. För att den var tvungen att blunda då. För att det var en manlig assistent jag hade där inne. Ja, ni ser. Only in movies. Only in movies. Nej, men det är ju fint att höra att vi är en bransch nu som... Vi flyttar oss. Vi är överallt. Men vi har rutiner för att göra riktiga arbetsplatser. Det finns en vilja, det finns system, det finns ambition för att klara av att skapa en arbetsplats utifrån vad som krävs från svensk lagstiftning. Trots att vi bara är där 4 timmar. Liksom. Så det måste man tänka att det är mycket platsavdelningens jobb att göra det. Vi har pratat om risker, vi har pratat om arbetsmiljö. Och det är klart att när vi planerar inspelningen så tittar vi ju på i vilken omfattning
platserna är tillgängliga. När får vi vara på Arlanda flygplats? Vilken dag fick vi lov att spärra av för spårvagnstrafiken? Och så lägger vi ju inspelningsplanen utifrån platsernas tillgänglighet och skådespelarnas tillgänglighet. Men det är också det där med natt- och dagarbete. Och vad tittar ni på? Om du kan säga 2-3 grejer som ni tittar på när det gäller inspelningsplan som är viktiga. Framförallt så på inspelningsplanen behöver ju vara klar så tidigt som möjligt. Men inspelningsplanen kan inte heller göras förrän vi har beslutat vilka inspelningsplatser vi har. Så att det är liksom moment 22 där. Vi behöver ha ett färdigt manus. Vi behöver ha hittat inspelningsplatserna. Vi behöver ha rekat de inspelningsplatserna. Och riskbedömt dem. Ja, kan vi vara här, kan vi inte vara. Därefter, och sen behöver jag ju kontakta locationägarna. Och förhandla pris. Ja, får vi överhuvudtaget vara här? Vill de ha orimliga summor med pengar som inte ens finns? Många tror ju att vi badar pengar, vilket vi inte gör. Vissa förstår och tycker det här är jättekul och blir happy för en gräddtårta. Det är ju väldigt uppskattat. Men tid också. Vi behöver ha tid innan. Gott om tid. För nu, man kan ju förstå själv hur det här moment 22 gör att allting... Vi måste hinna. Men i den bästa av världar så kan man ju tycka att alla platser ska vara hittade, låsta, förhandlade, klara när man väl sätter igång kameran. Men det kan vi ju sticka under stol med att så är det inte alltid. För att saker och ting ändrar sig, väder ändrar sig, så man kanske får fortsätta reka under tiden. Och då gäller det ju att vara liksom lite cool. Och vara liksom lite lugn. Och inte bli stressad av att saker och ting ändrar sig. Och sen så är det ju också det här nära samarbetet med regissören. Där man kan komma in och lägga ett förslag att du, vi kanske inte ska åka till den där. Alltså den platsen som vi hade tänkt. Du, jag hittat, kan det här funka? Ja. Och på tal om det så tänker jag faktiskt här nu att vi ska avsluta med att besöka Annika, vår regissör igen, och titta på hur hon fortsätter sitt samarbete med platsavdelningen. I just det här, för att det är ju så att ni är en kreativ avdelning. Ni är en avdelning med mycket logistik, organisation, planering. Ni jobbar med alla avdelningar och får ett enorm kunskap om hur filmproduktion funkar och vad som krävs. Men ni jobbar också med det kreativa. Och får en inblick i och få möjlighet att vara del av berättelsen. Var ska en plats, var ska en händelse ske? Så nu ska vi se om vi har det här klippet klart. Kontrollrummet ska vi rulla Annika Appelin och regissörens point of view. Jag är ju en sån regissör som... jag vill inte resa bort tiden. Jag vill ha mycket inspelningstid. Jag vill ha tid för skådespeleriet. Jag vill ha tid för skådespelarna. Jag vill kunna ta många tagningar. Jag vill inte åka till andra sidan... jag vill inte åka 1 timme för en miljö som jag kanske ändå inte visar sen. Alltså jag är väldigt mycket... Det finns ju de som jag har full respekt för som kanske gör en helt annan typ av film som vill ha det här visuella. Vissa miljöer är värda att åka till. Och då ska man bara veta vilka miljöer som man lägger dem, alltså vad man lägger den tiden och pengarna på. Så jag väljer att åka 1 timme eller 1,5 och bara göra en scen den dagen. Och då får jag välja bort någonting annat. Så det är väldigt mycket kompromiss att göra film. Det finns ingen idag som inte behöver kompromissa. Några få antal, men inte många. Det finns ingen som inte behöver kompromissa. Och med det så tror jag att vi ska avrunda här. För att det är ju som sagt, vi brukar summera med att prata om hur tar man sig in i den här branschen. Om man tycker att det här känns, I'm sold. Det är så här vill jag jobba. Det här låter skitkul. Hur gör man då? För vi kan ju bekräfta att folk behövs ju, eller hur? Absolut. Alltså, hur mycket människor på platsavdelningen behövs? Ja, det är många. För att täcka allting i resurser som behöver täckas så måste vi ha in fler i branschen.
Så att vi Och vi var är kommer väldigt de glada ifrån över då? detta. Vad vem vänder vi oss till? Vem tänker ni att skulle kunna komma in här då? Ja, men som vi har nämnt, kreativa människor som tycker om bild, som har ett bildsinne och framförallt som är stresståliga. Oförutsedda ändringar i sista sekunden. Man behöver vara stresstålig. Kan trolla lite med knäna som man Ja, brukar säga. ja. Och sen är det ju så här då att det finns ju då när man väl har bestämt sig, ja jag vill gå här. Så idag är det ju faktiskt så här att det finns ju utbildningar som man kan ta och gå. Det finns platschefsutbildning i Stockholm och man kan också gå i Göteborg. Och den här, Jim, den ligger ju du bakom. Vill du säga några ord om den? Ja, jag ska inte säga att det ligger bakom för det är Kulturakademin, men jag har varit med och gjort den och jag tror att den kan vara väldigt, väldigt nyttig att gå. Och det är online och det gör man via Kulturakademin. Så är man intresserad så ska man absolut klicka sig in där. Och då ska vi säga också en liten brasklapp. Kulturakademin, det här är ju den utbildningen som vi visar här. Det är ju ingen grundutbildning. Utan den kräver att du har jobbat lite grann och att du är etablerad. Men jag menar, gå in, jobba lite grann som du visa säger. Ditt engagemang, ditt driv, att du vill lära, att du brinner för det här. Då kan det faktiskt gå ganska fort. Så samlar man på sig lite timmar. Och sen helt plötsligt så har man tillräckligt timmar för att kalla sig etablerad. Och då får man tillgång till den här spetsutbildningen. Men har man inte det så som sagt så finns det andra grundutbildningar man kan gå. Eller så kan man också söka upp. Man kan titta på IMDB och kolla vilka som var som platschefer. Och jag är helt säker på att som informatör, det har vi fått lära oss idag. Det är en helt ny titel där jag kan tänka mig att nästan vem som helst som vill stå och snacka med folk och lära sig om filminspelning och ha rätt attityd kan komma in till den här branschen, till platsavdelningen. Och ett väldigt viktigt åtagande. För ingen ska behöva bli överraskad av en filminspelning utan man ska få informationen i god tid. Man kan säga så här, det ska ju vara lika kul att ha att göra med en filminspelning som det är att titta på film. Utan tvekan. Tack ska ni ha. Absolut.